Ja, välkomna hit då. Lucia morgon. Nu när det ska vara ljusets tid. Ni är hjärtligt välkomna hit till Roffe och Nisses julkalender. Det här är Nisse. Det här är Roffe. Och vi tänker att vi tänker ge en present till alla människor. Mm. Och i denna Lucia då så vill vi ju då ge en speciell present. För ni vet att det är mörk tid, Lucia. Men Lucia, hon kommer ju med ljus. Hon lyser upp världen för en stund för att ge värme och omtanke. Det finns alltid hopp hur mörkt det än kan verka. I politiken så var ju Socialdemokraterna en kraft som skingrade mörkret. Och gav alla människor lite mer pengar, lite mer trygghet, lite mer värme och lite mer omtanke. Det finns alltid hopp att Socialdemokraterna kommer tillbaka, det ska ni veta. Så vi vill ge en julklapp här till alla er där hemma. En julklapp. Vi vill ge ett hopp till alla er människor. Sluta inte hoppas. God jul på er. Sanning eller sanning. Spelar du någon roll?